Sammanfatta det här dramatiska jumbomötet där ju Simon Skrabb hade gjort 1-0 för Gävle. Bara minuter in i matchen. Skrabb blev fälld och själv hand om frisparken på bästa sätt. Falkenbergs mesta målchans i den första halvleken. Och det här försvarstrasslet ifrån Gävle. Där Rauschenberg nickar på Nado och sen i stolpen. Den gången stod man emot och kom undan med blotta förskräckelsen. Bilden sen ifrån halvlek nummer 2. Där Skrabb bland annat var framme hos Otto Martler. Det här var en av flera jätteparader ifrån Falkenbergs keeper. Och mot slutet hände sen istället detta. Falkenberg började att spela upp sig, började att jaga kvitteringsmål. Och Amin Azari skulle leda bortalagets jakt på mål. Här räddar Andersson till hörna. Men kort därefter kommer ändå mål för gästerna. Och då är det Amin Azari som når högst. Och med en väldigt välplacerad nick överlistar Gävlemålvakten fram till 1-1. Och kort därefter rullgar det ner för hemmalaget. Nazari igen, den här gången med framspelning till Hakim Araba som från nära håll trycker in säsongens första allsvenska mål.